om Gud skapar mig. Men det stod ingenting om religion i polisrapporten. Det enda som hände var att mina fyra sista siffror blev mitt otursnummer. Försäkringskassan kämpar fortfarande med att förstå hur min kropp kan vara överbefolkad av röster, samtidigt som min själ detonerar av ensamhet. En dag ska ni alla få sprängd anka till lunch. Jag har den tejpad på kroppen. Jag anser dessutom att det okända är helt och hållet på min sida. Ja, ja, jag vet det är trasigt. Ryck upp mig, ryck upp mig, ryck upp mig. Helst med rötterna till dess.